som trycker på, Jonas. Det är du som driver på. Kom igen. Och upp med knät där. Upp med knät där. I mellanbenen. Ett knät. Upp med knät där. Ja, sätt den ner. Där, ja. Bra balans där. Grab with your left hand. Ja, jättebra. Ta det lugnt. Ner med rumpan. Och blicken längre bak. Ta det lugnt. Ta ryggen. Kom igen. Lägg tryck på honom. Låt han inte ha den i din högra armhåla. Jag helst. Kom innanför där. Antonovacic mot Erbil. Antonovacic mot Erbil. Sätt upp där nu. Tryck ner honom. Men ja, med handen då. Ja. Så tryck. Gå där bakåt. Det skulle gjort att man ställt upp. Upp hans höfter. Titta upp. Ja, gå runt. Tryck ner axeln. Tryck ner axeln. Ja. Olof! Håll tryck på honom. Tryck på hans haka. Titta åt andra hållet. Ja, så där ligger trycket. Så ner med rumpan så inte ligger för mycket över honom. Där. Håll tryck. Där, ja. Bra. Ja, det är synd. Bara gå tillbaka. Så ta det lugnt. Låt inte hulka in ditt ben. Det är inte så mycket över. Akta där. Men börja med höger. Det ligger inte för mycket över honom, eller? Så titta bra balans över honom. Låt inte dra upp knät nu. Ja, Olof! Inte Olof alltså. Inte så menar. Det kom fel. Bra, titta in där. Jättebra. Upp med knät. Upp med knät däremellan. Ja, Olof! Och gå igenom. Jättebra. Härligt! Så tryck där. Kom igen Olof. Sätter bak där. Räcka ut in med benet. Fortsätt. Det går inte. Fortsätt. Keep going. Ställ på sidan. Räcka ut. Men det är inte mycket kvar. Vända. Där, jättebra. Men, bara sekunder kvar bara. Björkvisten. Jefferson. Ja, vi ser. Matta 2. Ja, men jag tycker Olof har varit bäst hittills i den här klassen. Alltså.